sagt att platsen där jag ska övernatta på, jag har inte fällt upp tältet, precis kommit hit. Måste sätta middag först. Borta vid forsen så var det ingen bra tält där, men jag har hittat en annan plats nere vid Indalsälven där. Suljätten i Jämtland. Otroligt vacker utsikt. Längst bort i mitten är Skäckefjällen. Dit ska jag bort och tälta i natt. Och här har vi Åreskutan. Oj, helskotta. Jösses. Där är Åreskutan och regn kommer. Jag hoppar. Får skynda mig på toppen då. Thank you.